What's good, A1 gang? I'm your host, December, with the Stay Down Come Up YouTube channel, man. I want to say welcome to all the new viewers, man. Hit that subscribe button. Hit the like button. Let's get this video to 50 likes. Up next, we got Ask Me with Clockwork. Haven't heard this one before, but I know he dope, though. I fuck with Ask Me. I'm expecting this to be fire, man. Hit the like button if you are, too, man. Let me know. Jump in the comment section. Let me know if you rock. Jag har två tvillingar och dåliga vanor. Delikates vill du ha några kakor. De kallar mig doktor när jag släppte kort. Om vi portar det bäst du lämnar våra gator. En bil kappar på oss, kolla hans reg. Om den assi bil vi gör en pull-up direkt. Visa din lek, mannen vem är du? Vad är du här? Mannen är du ö? Ha! Folk de är sjuka. Leker och bollar men vågar ej skjuta. Folk är väl avida, föräldrarna rika. Ändå de vill bäckna. Jag räcker mina gås, räknar på degos. Lägger kommando, jag är boss. 50 skott går loss, öppnar upp ditt lås. Vi vill ha alla ditt eros. Kassen var psykos, smakar som glukos. Morsan hittade, det blev utlåst. Bakom micken i en bås. Utan mina gås, jalla då adios. För vi jagar på millar. För aina vi bapper selfie. He said something by looking his eyes, something. But I'm liking this so far. I'm liking his flow. I'm liking his melody, his harmonizing, his voice sound real good on here. You know what I'm saying? He rapping hard, but at certain parts he pulling off and letting it, you know what I'm saying, smoothed out or just soften up a little bit into like a higher, like to a singing, like into a singing voice instead of like going hard rapping. It's cold, man. To do that take talent, to be able to go back and forth like that and make it still sound good. That's some talent, man. I see a lot of y'all, a lot of rappers doing it. Kassen var psykos, smakar som glukos. Morsan hittade, blev utlåst. Bakom micken i en bås. Utan mina gås, jalla då adios. För vi jagar bara millar. För aina vi papper säljbitar. Om du rör våra millar. Din sista syn blir när jag siktar. Och vi jagar bara millar, dealar. Om det är så då vi krigar. Bilar slingrar mot dig, det går skitsnabbt. Iskat, rappar pappa eller piska. Ey, och vad som ni vet. Vad som ni vet, vad som ni vet. Vår verklighet, det är ingen lek, det är ingen lek. En gun base, några torpeder. En bil och mopeder, det handlar om edder. Vi kan base, därför vi leder. Det skär dina leder, sen fråga vad är det. Har två twins, en bara så nege. En bara du mäter, en idag ljuger om vad jag nu heter. En idag fortsätter skapa nyheter. En bara så nege. När vi kör i klubben, det är fire, yeah, yeah. Hon kom till oss för vi är fly, yeah, yeah. Hon sa aldrig hon har kille, hon är laia, yeah, yeah. Hon tog sina händer, hände min tröja. Fråga vad är detta? Baby, baby, jag har två tvillingar och dåliga vanor. Och delikates, vill du ha några kakor? De kallar mig doktor när jag släppte kort. Om vi portar det bäst, du lämnar våra gator. En bil kappar på oss, kolla hans reg. Om den assi bil, vi gör en pull-up direkt. Visa din lek, mannen, vem är du? Vad gör du här? Mannen, är du ur? He went in his bag on that one, man. He was definitely in his bag. That shit was fire. That's a 5 out of 5. I'm throwing that straight to the playlist, man. Let me know if y'all think that should go to the playlist, man. But if you ask me, that's going on the playlist, man. Make sure you hit the